yaş kara. Değil mi? Thank you.
そうです。ビーン、見えなそれ。Vad betyder det? Det är att de har begravt människor här på stenåldern för 2000 år sedan. Okej. Jaha, ni tar inte, vad heter det, träd eller någonting, det är bara sten? Ja, då ja. Ja, förut. Förut, ja. Alltså, det är 2000 år sedan, så att vi körde det var en tid direkt. Oj, oj, oj. Ja, det är cool som ser den. Ska vi gå runt? Den här är en tamman... Vad är den? De har försäljning. Den,
marknaden. Åh, det var jättebra den. Ja, och så ser jag av en scen där. Ja. Ibland är det krävande. Mm. En liten skatepark. Det är väldigt fin, jag tror det. Titta på väldigt trött. Tonåringar är alltid trötta. Ja. Luktar inte.